Gott nytt år alla mörkfiskare ute i landet. Ännu ett fiskår är förbi 2020. Vi ska summera våra 5 häftigaste fångster under det här året. Så då tar vi och börjar med nummer 5. Trumvirvel! Det är En havsöring. Det är en havsöring som blev mitt nya PB. Och det var en väldigt speciell fångst som man inte får liksom varje år eller så här. Det är liksom lite sällsynt, men så stor havsöring. Jag har i alla fall aldrig fått det tidigare, så att det var en av mina häftigaste fiskar. Nu tar det ju inte lång tid här innan det smakar på er. Nej. Nu, här är det öring. Där! Det är helt fullt här. Vad kokar? Där! Jag har en tobbe. Det är fint, det är stor! Det är stor alltså! Det är skitstor! Den här är skitstor! Tobbe, det här är ju hur stor som helst! Den är galet stor! Jag får inte tappa den här! Alltså det här är... Nej! Vad händer? Alltså den är Tobbe, ta den! Tänk jag fångat den. Alltså det är såna kraftpaket så det är inte sant. Nu har vi den. Ja! Vi brukar ju inte fiska havsöring mycket alls, så det var en bra fisk för oss, eller för Edvin. Ja. Den enda nackdelen var ju att du var tvungen att äta surströmming på grund av att Edvin fick den här havsöringen. Men det var roligt för mig var att titta på, det kan jag säga i alla fall. Nu tar vi och stänger av diskolampan. Alltså mina ögon är helt förstörda. Jag ser bara alla färger, alla möjliga färger. Och faktiskt på samma ställe som Edvin fick sin havsöring så fick jag en lax i somras. Och jag fick inte bara en lax, utan jag fick flera laxar. Och 2 vägde exakt lika mycket. Men det var en som jag tyckte var lite snyggare än den andra. Fisk! Den går utåt. Det är helt sjukt. Vad det nappar lax nu. Och denna laxen gick uppåt i strömmen istället för neråt. Första laxen. Gäller det att leka med dem. Hur känns det då, Tobbe? Det känns bra. Nu kommer. Och det är fin, den är stor alltså. Tar du den? Ja! Den är fin. Det är gris. Det är gris. Ja, det är... vad fet! Den är fet. Den är fet alltså. Det här var dagens gympass alltså. Här har vi laxen. Den vägde lika mycket. Den vägde lika mycket som förra. 11,6 och var cirka 100 cm. 100, det var svårt att säga. Men sista titt på den. Titta vad fin alltså. Helt sjukt. Tar vi och släpper tillbaka den. Och nummer 3 på listan. Trumvirvel igen. Det är en gädda som är en väldigt, väldigt speciell gädda. En gädda som jag aldrig har sett tidigare och som fick väldigt mycket reaktioner när jag la ut bild på den. Jag var ute och fiskade med en kompis som heter Jakob Lexe. Då högg det på en 104 cm gädda som såg allt annat än normal ut. Så det var alltså en gädda som var halva normal täckning och halva var helt gul, liksom albino typ. Och det är väl liksom inte så att man har sett en del bilder på gäddor som är liksom halva. Exakt, halva ryggen och sen så ena halvan. Den här gäddan var liksom runt hela gäddan. Alltså verkligen som en linje så här. Det är helt sjukt, jag har aldrig sett något liknande. Den blir ju lätt en värdig plats 3 här på häftigaste fiskarna alltså. Vi har även under året fått en hel del riktigt fina gäddor, varav 6 stycken har vägt över 9 kilo. Många har varit långa, men vi har däremot haft lite otur med vikten. Alla gäddor över 110 cm som jag har fått har varit hyfsat smala. En 9 kilos gädda är en riktigt fin gädda och en stor fisk. Men 10 kilo är en drömgräns som man ändå gärna vill slå. Året började med att Edvin var ute och fiskade med August i en liten sjö och lyckades fånga den här gäddan på 9,36 kilo och 114 cm på en flatnose. Den största gäddan för det här året fångades under våren i en liten å. Den vägde 9,46 kilo och var 105 cm lång. Väldigt tjock fisk, men tyvärr hade den inte riktigt längden. Den tog på en fatnose i färgen Search and Destroy.
Under september fiskade vi med Andreas Seger och där lyckades Edvin fånga en på 9,35 kilo och 113 centimeter, också på en fatnose. I oktober hade vi ett riktigt sjukt fiske, en liten å där Edvin fångade 2 gäddor över 9 kilo på bara några timmar. Första, den var 112 cm och vägde 9,20 kilo och den andra, den var 9,44 kilo och var 111 cm lång. Båda de tog på en Hooligan Roach i färgen Real Roach. Den sista större gäddan för året fångades i november på en fatnose och vägde 9,32 kilo och var 116 centimeter lång. Och nummer 2 på listan, det blir faktiskt också en gädda. Och det var en gädda som jag fick i våras när jag fiskade en liten å. Och den är kanske inte den allra största gäddan och det kanske inte är den snyggaste teckningen eller någonting. Men den var så himla tjock. När man får sån tjock gädda, alltså, det ser inte ut som en gädda. Exakt. Det ser ut som någonting annat. Det ser ut som någonting annat som inte är en gädda liksom. Det blir en helt annorlunda varelse typ när de blir så feta så att de blir liksom inte proportionerliga, så att ja, det är helt sjukt att se sådana feta grisar. Och därför kommer det på plats nummer 2. Ja, för att det var en riktig gris som vi brukar säga. Det var ju en gris. Ja, det är gris. Det var ingen gädda längre. Det var Nej, exakt. Minigris. Denna är fin alltså. Den är tjock alltså. Helt sjukt jäkla tjock. Kom. Åh gud. Helskotta var tjock. Gud satan vilken tjockis alltså. Titta. Gud satan alltså. Väger lite. Jag tänkte att jag tar några kast till här. Sen åker jag hem. Det börjar bli molnigt och kommer nog snart börja regna. Sen från ingenstans. Bam alltså. Alltså titta magen. Liten säl är det. En liten säl. Och innan vi tar plats nummer 1 här så måste vi ha lite honorable mention som det heter. Vi kan säga våra 3 största fiskare som vi är mest stolta över att ha fångat under året. Det kan vi ta. Och det har jag inte funderat på, och det har inte du heller funderat. Nej, men det är ju bara att tänka efter lite. Okej, nu vet jag. Jag har tänkt. Nummer 3 för mig, det är en sarv som jag fick som vägde så här. Fan, jag måste veta vilken väg. Sarven! Se hur mycket sarven väger. Okej, nu vet jag vad den väger. Den väger så mycket som 1370 gram. Och det är faktiskt en väldigt stor sarv. Och det var så himla fin i teckningen. Och liksom jag har inte riktigt försökt att få en sarv länge. Men ändå jag fick den. Och alltså, det är ett rejält sarv-PB som jag tror kommer bli ganska svårslaget för mig. Det är en galet stor fiskare. Simmar ju inte i varje vatten om man säger så. En sån fisk. Och på nummer 2 för mig så är den vimma. Och jag tror inte många av er riktigt vet vad en vimma är. Men den är typ en stor mött. Och jag fick en som vägde hela 1300 gram. Och det är, jag skulle tro att det är topp 20 någonsin fångad i Sverige. Det är en riktigt stor fisk. En riktigt stor vimma. En riktigt stor vimma. Inte en riktigt stor fisk. Nej, men alltså en för att stor vara en vimma så är den stor. Och nummer 1, det är en abborre på hela 2240 gram som är fångad i Sverige. Och jag var ute helt själv, ingen annan ville följa med. Och Var du det? Var du själv när du fick den? Jag var själv. Det visste inte ens jag. Nej, så jag fick, när jag väl fick den så var det någon annan som fiskade också. Och då fick jag åka in till land och be dem fota. Och den var, jag tror den var 50 eller 51 centimeter. Så den var super tjock. Så det vill jag slå nästa år. Det är typiskt att de där stora fiskarna ska komma när man åker ut så här själv och ingen annan kan fota eller filma. Liksom. Då kommer de här riktiga suggorna liksom, som man vill ha med på film. Det är ju det. Men Ja. när vi fiskar tillsammans då kör vi bara små år. Ja, då kör vi bara små år och får bara små år. Och challenges och fiskar med fula beten. Och Vi bara leker. vi bara dassar runt. Och mina 3 fiskar jag är mest stolt över i det här fiskåret. Det är en gädda på hela 116 centimeter. Som jag fick på salt faktiskt uppe i Norrland tidigare under hösten här. Det var en riktigt lång och stor gädda. Och nummer 2, det är en grymt stor abborre på hela 51 centimeter och som vägde 1980 gram. Alltså 20 gram. en löja ifrån den magiska 2-kilosgränsen. Men du fick den från land också. Och jag fick den från land och jag var också ensam när jag fick den. Som Tobbe var när han fick sin stora. Vi får börja fiska själva. Ja, alltså vi får sluta fiska med varandra för då får vi inte de här största fiskarna. Nej. Och min våg hade gått sönder så jag fick ringa till Tobbe och bara Tobbe, jag har fått världens 2 kilo som var där. Du måste komma hit nu med vågen. Ja. Han satt hemma och redigerade så han fick avbryta och komma dit och fiska. Och sen vägde den inte 2 så det var onödigt att åka den då.
Det var ju de där 20 grammen där som fattades. Nej, jag skämtar bara. Jag vet att du skämtar. Och sen på plats nummer 1 för mig, det är också samma fisk som är på plats nummer 1 på de häftigaste fiskarna. För det är en riktigt stor och häftig fisk. Ska vi köra en trumvirvel på den eller? Jag tror att alla redan vet vad det är för fisk. Jag tror det också. Men vi kör väl en trumvirvel ändå. Vi kör det. Och så är det En lax! Va? Det var en brax sa vi. Brax. Nej. En lax på hela 16,1 kilo som jag fick första gången jag testade fiska lax under det här året. Och det var en upplevelse att få den. Och det var inte bara första gången du fiskade lax, det var också första laxen. Ja, det var min första lax en halvtimme efter första gången jag någonsin fiskade lax. Då kom den på 16,1 kilo. Och det är min tyngsta och största fisk jag har fått i Sverige faktiskt. Så det är en fisk man kommer minnas länge liksom. Och så här såg det ut när du fick den. Jag har fisk! Helvete! Jävlar vad den går! Nu har jag krukat på en lax här. Ja, jag är trött i armarna redan alltså. Jäklar vad den sög till. Han står här nere. Han står och donkar. Ja, det är han. Nu. Det är ett as. Kom hit då, kom. Bara pumpa ut linan. Kan det vara PB eller? Du är skitstor! Edvin, kom. Den var sjukt stor alltså. Han är Alltså, inte det- klar än. Vilka krafter är det i dem? Det är helt sjukt, de ger sig liksom inte. Det här är liksom ingen ström heller. Nej, alltså det är bara råstyrka på dem. Ja! Första laxen. Det var ingen liten fisk. Det här är ett as. Den sitter... Vad väger den? Vad kan den väga? 14. 13-14. Alltså den är stor, den här rackaren. Då hoppas vi att ni har haft ett bra 2020 och att ni kommer få ett ännu bättre 2021 med ännu större fiskar. Och vilken är er häftigaste fisk det här året? Skriv i kommentarerna. Se till att gilla om vi ska göra en till sån här nyårsreview nästa år. Och sen får ni också prenumerera och följa oss på Instagram så ni inte missar de här fiskarna vi inte släpper på videos. Yes. Utan som vi bara släpper på våra Instagram för vi inte filmar. Ni kan också följa oss på TikTok. Gott nytt år! Ha det bra allihopa! Tjabba!